Vi är Death Chapel. Vi är ett dödsmetallband från Göteborg. Och jag heter Viktor och spelar gitarr. Jag heter Sora, spelar trummor. Jag heter Gabriel och jag spelar också gitarr. Erik Gustafsson på sång. Jag heter Leon och jag spelar bas. Vad händer idag då, Erik? Vi ska spela här på Kulturlaget. Med Caesarian, Caesarian någonting och Tabula Rasa, Orpheus Fly och Ransacker. Det kommer bli episkt. Vad tycker ni om det, grabbar? Ja, det låter nice. Ja, bra. Men det kommer bli kul. Yeah. Jag hoppas att många är här, annars är jag ledsen. Yeah!